Hur går det? Jag vet inte fan. Man ser det inte. Du syns inte. Här. Jag vill. Det kommer en snöboll. Va? Det kommer en snöboll. Ja, hela jag är en jävla snöboll. Jag lyckas inte så jävla bra. Vad är detta? Åh jävlar. Du får komma ner i snön så man ser dig. Jag ska komma ner. Tryck på fritt, vad kallt det. Åh, herregud. Här är ett ben. Kommer det andra snart. Hoppas jag, om det hänger med. För annars... Och så åker vi ner. Go, go, go. Jag var fan inte ens beredd på det där. Nej. Shake, shake. Shake, shake. Har du pausat?